Då ska vi se. Nu ska jag lösa det här ekvation, ekvationssystemet som består av tre stycken okända. Och Det jag börjar med att göra det är att lösa ut x ur ekvationen 1. jag kallar den där för 1. den Så då har jag alltså två stycken x minus 5 är lika med 1. Jag kan addera 5 på båda sidor så får jag att två stycken x är lika med sex. Om jag dividerar med två på båda sidor här så får jag att x är lika med tre. Nu kan jag skriva om ekvationen två och ekvationen tre på så sätt att jag sätter in x lika med tre först och sen ser vad som händer. Då får jag två stycken nya ekvationssystem så jag får 2 multiplicerat med 3 här så att jag får alltså 6 adderat med y en lika med 5 och jag får 3 subtraherat med y adderat med z är lika med 9 så där där har jag mitt X där som jag ska hålla reda på. Och Nu ser jag att jag kan jobba med den här ekvationen som jag kallade för ekvationen 2. Det är ekvationen 1 här, men för att inte blanda ihop det med den så kallar jag den här fortfarande för 2. Så Här så kan jag titta på ekvationen 2. Jag har 6. Plus y är lika med 5. Jag subtraherar 6 på båda sidor. Då får jag y ensamt. Så då får jag att y är lika med 5 subtraherat med 6. Det här är ju då lika med minus 1. Så nu har jag fått att x är lika med 3 och y är lika med minus 1. Då kan jag sätta in y är lika med minus 1 i den här ekvationen tillsammans med x är lika med 3. Så då får jag 3 subtraherat med y-värdet. Sådär. Plus z är lika med 9. 3 minus, minus. Det blir plus. Så det där blir 4. Plus z är lika med 9. Subtrahera med 4 på båda sidor. z är lika med 5. Sådär. Så svar här då. X är lika med 3, y är lika med minus 1 och z är lika med 5. Så där har jag mitt svar.